Tjena igen, så är tillbaka med en ny video. Idag ska vi köra ett litet experiment på NHL 22. Vi ska köra ett säsongsläge och kolla och simulera en hel säsong och kolla vem vinner SHL enligt NHL 22. Sådär då, nu är inne i ny säsongsläge. Vi kör SHL. Jag kommer välja att jag kör med alla lagen så vi kan styra dem så det blir lättast så. Så där, starta säsong. Jag kommer stänga av skador för det kommer att bli ganska många skador på alla med alla lagen i klickade. Starta säsongen då. Jag kör också på den nyaste roster updaten. Jag har inte gjort några ändringar alls, så det är bara liksom de nyaste rostern som finns på NHL 22 helt enkelt. Jag tänkte att vi ska gå in och redigera alla kedjorna i alla fall. Sådär, och sen tänkte jag att vi kör bästa kedjor på alla. För alla lagen har inte bästa kedjorna. Så går vi igenom alla här så får ni väl se alla lagen och alla ratingen också, om ni är intresserade i det i alla fall. Jag har också flyttat över liksom Holt spelade i Djurgården förut. Nu har jag flyttat över så han spelar i New Jerseys AHL-lag. Men vissa av de här ratingsarna, de är ju lite sådär. Alltså vissa är ju lite så horna liksom 65. Klart man kan hålla det lite så här Rohoma 66 där. Liksom vissa ratings är ju liksom lite fel kan man väl tycka. Linus Omar 74. Men det är helt enkelt vad de tycker att de ska vara. Så vi kör på dem. Jag har inte gjort några ändringar alls. Här har vi alla ratings. Får vi se helt enkelt. Vem kommer vinna SHL? Enligt NHL 22. Ni får också kommentera om ni vill att jag kan köra en liten serie när jag kör med ett SHL-lag. Robert Rosén 67 liksom, det är klart. Ja, men ni får kommentera om ni vill att jag kan köra en säsongsläge med det här. För man kan ju ändå köra en säsong kan man ju bara köra, vilket är lite tråkigt. Men om ni vill att jag vill se en serie med det här, om man bara kör. Men om jag väljer ut ett lag så kör vi mot SM-guldet liksom. Men vi kör väl igång då. Vi simulerar en hel del. Vi simulerar väl några månader och så går vi in och kollar lite hur det har gått några månader in i säsongen i alla fall då. Så där då, vi har simulerat in i 2022. 6 januari är vi inne i. Vi tar en titt på tabellen så här långt, lite så här. Lite mer en halvvägs. Örebro leder alltså. Okej. Örebro, Frölunda, Djurgården, Brynäs, Malmö, Leksand. Okej, vem ligger sist då? Timrå, okej, det kan man väl ändå köpa. Rögle ligger på 13:e plats. Den kan jag inte riktigt köpa va. Okej. Skellefteå, Luleå. Ja, men det är inte helt. Jag trodde det skulle vara liksom helt upp och ner. Djurgården, 3:e plats, det är klart. Klart att det kan vara lite sådär, men vi går väl in och kollar poängligan hittills. Hela ligan, vem leder? Della Ros alltså, 32 poäng. Okej. Vart är en sån som Ryan Lash då? Han är långt nere måste man säga. Men gud, han är riktigt långt. Han har där, 21 poäng på 28 matcher. Det är typ vad han har gjort nu. När vi spelar in den här videon har han typ gjort mer där på typ så här får han spela 12-13 matcher. Men okej. Ja. Nu säger det rookie-spelare då. Kalle, ja men det här kan man kanske inte riktigt kolla. Det är inte riktigt rookie som rookies då. Men ja, okej. Vi fortsätter väl simulera. Vi simulerar väl ända till säsongslutet. Och se vilka som går vidare. Sista matchen. Vi kör väl med Brynäs så här länge. Sen går vi in och kollar när det blir slutspel. Då kan vi fortsätta. Kan vi följa lite mer specifika lag. Men Brynäs verkar ändå gå till slutspel. Annars börjar de tappa lite nu faktiskt. Nu tappar de lite i slutet. Får in och kolla nu. Och nu verkar det som stoppar simuleringen där ja. Brynäs gick vidare till playoffen ser jag. Då går vi in och kollar lite då. Ingen data just nu. Vad menar du med det då? Är det här slutspelet kanske de menar? Eller? Får vi inte kolla tabellen? Jo nu. Tänkte väl. Märkligt. Örebro vann alltså 90 poäng. Okej. Frölunda, Djurgården, Leksand, Växjö där. Sist kom Rögle. Ajajaj, de på. De kanske åker ner till Allsvenskan. Timrå, Oskarshamn, Malmö missar. Linköping tar en 10:e plats. Okej, ja, om ni säger det så.
Ni säger det så. Kolla poängligan så vann Matt Lorito. Han vann poängligan. Rayan Lash där, han kom upp lite i alla fall. Tänkte väl, han borde ju vara i toppen. Holland alltså, trea. Forsbacka Karlsson. Okej, okay, ja. Ser väl inte helt fel ut kanske. Kan man väl tycka. Det är helt snett. Men vi går in och kollar slutspelsträdet då. Det är Luleå, Färjestad och sen är det Brynäs, Linköping. Vi simulerar väl de här första tre matcherna bara lite snabbt så här. Så vi får se liksom riktiga slutspelsträdet. Det verkar som att Brynäs vann de två matcherna lätt. Sen simulerar vi väl till... Vi simulerar lite snabbt till SM-finalen. Sen i SM-finalen dock tycker jag vi kan kolla lite mer noggrant på matcherna. Vi går in och kollar slutspelsträdet nu då. Det är alltså Växjö mot Leksand, Djurgården mot Skellefteå. Sen är det Frölunda, Brynäs, Örebro, Luleå. Okej, ja, men inte helt snett ut där om vi landar på det. Vissa lag kanske man inte kommer gå till slutspel. Kanske Brynäs och Djurgården kanske har lite tufft just nu då. Men man, helt klart inte helt omöjligt. Vilket lag ska vi följa? Vi följer Leksand kände jag. Vi simulerar oss här lite så här. Och så får vi se en uppdatering efter första ronden. Leksand 2-1 i matcher alltså. 3-1 i matcher. Leksand går vidare. Okej, Leksand slår ut Växjö. Det var som fasen. Växjö som ändå är en av de stora favoriterna. Åker ut i kvarten. Och nu är det Leksand, Skellefteå, Örebro, Brynäs i semifinalen. Säger ni det? Okej. Om de säger det. Då följer vi väl... Vilket lag ska vi följa nu då? Följ Örebro. Örebro följer vi. Jusso Pustinen. Det är det poängligan och slutspelet hittills alltså. Ska det bli Leksand, Brynäs i SM-final? Det hade ju varit ett riktigt derby. Ser inte ut att bli så faktiskt. Skellefteå leder 2-3-0 i matcher. Där ser vi i hörnet. 2-2 i matcher här är det. Det är spännande. 3-2 i matcher. Och det blir Game 7. Då går vi in och kollar. Game 7 simulerar semifinalen. Till den första perioden. Det är 2-1 till Örebro alltså. Vi fortsätter köra lite långsamt nu då. Det är 2-2. Det är riktigt spännande. Noel Gundler sätter den titeln alltså. 2-2 SM-final, eller jo, SM-semifinal. Det är Game 7. Vem ska ta det? Det är boxplay. Greg Scott sätter titeln mot Eneroth och de sätter 4-2 Brynäs. Brynäs 5-2 alltså. De går mot finalen. En liten skräll skulle jag väl ändå personligen säga att det skulle vara. Om Brynäs 6-2. Brynäs tar sig till SM-final. Någon som fasen. 10 minuter kvar, det känns som det kommer bli en stabil vinst för Brynäs i den här matchen i alla fall. Örebro hade inte mycket att säga till om. Nej, det blir. De får in en sista där, men spelar ingen roll riktigt. Det är Brynäs. Vem är det i andra? Det är Game 7 i andra. Kan vi byta över också? Vi byter över till Leksand nu då. Hinner vi med? Ja, men vi hinner med här också. Vi ser en dubbel Game 7 alltså. Riktigt spännande. Leksand Brynäs i SM-final. Simla första. Oh, Leksand leder. Carter Ashton sätter den. Vi kör en långsam simulering då. Hade ju varit lite smått otroligt om det här hade varit vad som skulle hända på riktigt. 7-17 i skott, så det verkar som Skellefteå dominerar matchbilden i alla fall. Har inte blivit ett skott på jättelänge. Okej, det har blivit typ 3 skott den här perioden. Nu börjar det lite mer skott. 1-0 fortfarande Leksand. Det är lite mer defensiv hockey i den här slutspelsmatchen i alla fall. Skellefteå ska i Kaskisu hålla nollan för Leksand. Game 7, semifinal. Powerplay! Nej, det blir ingenting alltså. Kaskisu. Han spikar igen. Ja, han spikar igen. Det var som fasen då. Han spikar helt igen. 33 skott. Carter Ashton, Patrik Zackrisson. Och det är Leksand Brynäs i finalen. Den då. Den trodde inte riktigt jag på faktiskt. Att komma hända på riktigt om man säger så. Vi kollar in kedjorna för de två SM-lagen då.
Leksand har Rittola, Clues och Carter Ashton alltså. Isak Rosén har gått upp till 71 overall, okej. Okay. Carter Camper, Verneau, också Verneau 70 overall, det är också lite så okej. Okay. Karlsson, Zachrisson, Rohoma, Forsberg, Lang, så vidare och så vidare. Fransson, Ben Thomas, Ahnelöv, Sjölin. Och i målet är det Kaskisu. En hel del strykna spelare. Och Brynäs lag då. Brynäs lag ser ut som följande alltså. Pettersson, Palve, Rödin i första. Manberg, Skott, Gunler. Det ser ju ut som Leksand har lite bättre forwardsida va? Försvaret, Nyberg, Bergman, Berglund, Bertilsson, okej, okej. Ja, ja, Målis, där har de. Vi kallar han för Venny va? Venny kallar man för. Okej. Då har vi alltså, ja, vi följer Leksand eftersom det är under mitt favoritlag. Så då följer vi så här då. Leksand, Brynäs i SM-finalen. Den trodde man inte. Simulera första, 1-0 till Leksand alltså. Martin Karlsson. Simulera andra, det är 3-2. Rittola, Forsberg, Birgersson, Palve alltså. Simulera långsamt i tredje perioden då. Ska vi se här då. Skotten är väldigt jämna. Väldigt jämnt. 3-2 i matchen. 24-21 i skotten. Det verkar som det är powerplay Brynäs. Ska de sätta det? Här de hade verkligen chansen där. Det ser ut som Leksand tar game one. Tre stjärnor i matchen. Rittola. Okej, Rittola första stjärnan i en SM-final. Det är... kanske bara händer på NHL 22 faktiskt. Simler är väl andra matchen också då. Leksand tog hem första matchen. Brynäs leder 3-1 efter första perioden. Rittola verkar de ha gjort riktigt bra på det här spelet. Forsberg sätter den. Sätter dit den. 3-2 till Brynäs den här gången då. Nu är det Brynäs som leder matchen. De leder skotten. Ser ut som det kanske blir god mot 1-1 i matchen. Powerplay till Leksand. 5-3. 5-3 och det är Brynäs som gör mål direkt efter. Okej, 4-2 till Brynäs. 5-4-3. Zachrisson, de ger dem en chans i matchen. Det blir 1-1 i matchen. Brynäs tar game 2. Palme, Scott, Fransson. Tre stjärnorna i matchen. Fortsätter simulera då. Justin Klus leder poängligan för Leksand. Vem leder för Brynäs? Det är Palve. 21 pinnar alltså. Okej. Fortsätter väl då. Riktigt spännande slutspels- eller SM-final här. Alltså 1-0 till Brynäs. Och Leksand vänder i andra perioden. Verneau och Klus. Ska vi se hur de simulerar tredje perioden. Skotten mycket jämna. 22-1 till Leksand. Powerplay Brynäs. Nu har de chansen. Powerplay Leksand. Powerplay Brynäs. Nej. Powerplay Leksand, nu är det mycket utvisningar men ingen kan göra mål i powerplay tydligen. Och ja, det är målsnål. 2-1 Leksand alltså. 2-1 Leksand. Kaskisu och första stjärna, Klus och Olesen. Jag vet inte riktigt, jag hann inte läsa riktigt. 2-1 i matcher i alla fall. Spännande, spännande. Vi går in i fjärde matchen, har blivit till med simulera första perioden 0-0, simulera andra perioden 1-0. Greggs skott. Och det blir 1-1 direkt i tredje perioden. Fransson sätter den. Det är mycket jämn serie det här verkar det vara. Skotten jämna som vanligt kan man ju säga. Powerplay Leksand, de sätter den. Rohoma sätter dit den i powerplay. De har till, de har chans att utöka ledningen. PP, det är lång. Det måste vara en 5 minuter det där. Men de gör inte mål, men de vinner matchen. Leksands IF 2-1 vinst igen. Kaskisu verkar ju totalt dominera. Första stjärnan igen. 3-1 till Leksand nu. Det var som fasen. De har chansen att vinna SM-guldet nu då. Kan bli spännande det här. Kan bli spännande. Simulera första perioden 1-0 Leksand. Simulera andra perioden. De leder fortfarande 1-0. Oj oj. Då går vi in då. 1-1. Oj, oj, oj. Spännande. Spännande. Vi fortsätter att simulera då. 2-1. Brynäs, de vänder på det.
Similar fort nu, det blev en liten glitch där bara. Men 4-2 eller 2-1 står det. Brynäs kan vända på den här matchen. 4 minuter kvar, 3 minuter, 2 minuter. Och Leksand sätter den. Vi hoppar in. Vi hoppar in, 2-2, vi hoppar in då. Vi startar matchen, vi hoppar in och kollar helt enkelt om vi får se de lyfta pokalen den här matchen då. Nu då återupptar vi, kollar helt enkelt på matchen. 2-2 står det. Jag tog kameravinkel sändning. Jag vet inte riktigt om det skulle vara en ganska verklig. Det ser ut som en tv-match liksom ändå. Zachrisson kommer. Det är 40 sekunder kvar av matchen. Det står 2-2. Pucken går upp till Rödin alltså. Viker in Palve. Oh! Och de sätter den. Brynäs sätter dit den. Det kanske inte blir någon SM. Blir ingen vinst kanske den här matchen. Anton Rödin, femte målet i detta slutspel. Brynäs gör 3-2 och de vänder. De vänder till en ledning. Det verkar som det kommer bli, vad blir det då? 3-2 i matchen tror jag väl det kommer bli om Brynäs skulle vinna den här matchen. Vilket det ser ut att bli 20 sekunder kvar bara. Om inte Rittola, han har ju varit i... De plockar keepern Leksand. Han har varit i riktigt bra form det här slutspelet. Det är 13 sekunder kvar. Det får bli ett skott fort då. Oj, oj, oj. Vähäläinen. Det är som man uttalar. 8 sekunder kvar. Gör mycket viktig räddning. Nu är det 8,5 sekunder kvar. Det är teckningsvinst. Nej, du. Det är Brynäs sätter den. Det är tom målbur tror jag nu. 3 sekunder kvar. Missa tom kasse. Men det är Brynäs som vinner den här matchen. Okej, de tänker inte låta Leksand vinna efter guldtålet. Då ser vi här 3-2 i matchen nu. Ska vi se, Leksand har ju fortfarande chansen att vinna. 1-0 ledning, Rohoma sätter dit 1-0, 2-0. Nu ser det ut som om Leksand kan ta hem det. PP har de också, nu måste det verkligen komma in ett mål för Brynäs om de ska vinna det här. Måste 10 minuter kvar bara. 10 minuter kvar. Det kan bli. Vi sänker den lite. 4 minuter, 3,5, 3 minuter. PP. Tiden går långsamt. Det går långsamt. En minut kvar bara. Och det blev. Vi hoppar in. Det är 40 sekunder kvar bara. Vi hoppar in. Här har vi det då. Leksand leder 2-0. De vinner här. Så då tar de hem SM-guldet alltså. 50 sekunder kvar bara. Det ser ju mycket lovande ut för Leksand alltså. De är på bortaplan också. De är i Gävle. De vinner alltså möjligtvis SM-guld på bortaplan. Det är någonting man inte riktigt vill. Man vill ju ändå vinna guldet på hemmaplan. Men de plockar keepern Brynäs. De kanske har en chans fortfarande. Kaskiso sätter. Han kastar ut. Åh herregud. Kaskiso. SM-final. Han kastar ut den liksom. Han vill våga lite. Ha lite kul. Nu är det 27 sekunder kvar. Det ska ju bli en riktig jäkla vändning nu om Brynäs ska kunna ta det här. Rödin kanske. Det är väl han som ska göra det känns det som. Rödin har ju plockat keepern nu. Brynäs. Ska de försöka få en skönt i slagskott. Kaskiso tät i målisen där. Det verkar som tiden rinner ut. Det är 10 sekunder kvar. Rittola åker ut. Ska han sätta den i tombur? Tydligen inte. Men Leksands IF alltså av alla lagen. De vinner SM-guld. De vinner SHL-mästare som vi ser. Det verkar som de har uppdaterat de här scenerna lite, vilket är ganska kul. Och bortaplan, publiken sitter ner, till och med Leksands fansen sitter ner i publiken, okej. Men, ja, då har vi det alltså. SHL-mästare enligt NHL 22 är Leksands IF. Och de slog ut Brynäs i finalen. Det är riktigt dålig hype bland publiken måste jag säga. Det måste man säga. Men, ja, där har vi det alltså. Ni får jättegärna tumma upp den här videon om ni tyckte om den. Subscribe på min kanal, kommentera om ni vill se mer av såna här typer av videos. Men, i simuleringen på NHL 22 så var det alltså Leksands IF som vann. Det var inte riktigt det laget jag hade valt ut själv. Trodde väl att lag som kanske Färjestad eller
Frölunda, något av de där lagen skulle jag väl säga var favoriter kanske, men nej, vi fick inte ens se, de fick inte ens lyfta pokalen. Okej, jag ville ju se dem lyfta pokalen, men nej, det hade de inte lagt in, det var lite tråkigt. Men okej då, då var den här videon slut. Leksands IF vann SHL. Det var kul då. Får se om vi får någon liten extra, får någon notis här eller någonting. Där har vi det bara, slutspelsmästare Leksands IF. Ja, men det är slut på den videon. Tumme jättegärna upp, subscribe på den nya här. Så, var det allt för mig. Leksands IF vann alltså, enligt NHL 22, vann de slutspelet. Men, hej då.